och välkommen till dagens miniserie om kungarna och landskapet här i Gamla Uppsala. Idag så ska vi börja en väldigt turbulent tid, övergången mellan hedendomen och kristendomen. För på 1080-talet så skedde det stora förändringar och redan tidigare så hade man börjat få in kristna kungar. Men på 1080-talet så kom kungen Inge den äldre att jagas härifrån på grund av att han inte ville hålla blot. Hans svåger, Sven, kom däremot att bli kung just på grund av detta och han fick namnet Blotsven. Men Inge hade inte sagt sista ordet. Han kom tillbaka 3 år senare, 1083, och brände ner Blotsvens residens. Inge den äldre kom således att bli den första kungen i en lång rad av kristna kungar. Och här i Gamla Uppsala vet vi inte när man byggde den första kyrkan. Men det vi vet det är att på 1100-talet, någonstans runt 1130, så byggde man en stenkyrka här. Och den stenkyrkan kom att bli Sveriges första domkyrka. Vid utgrävningarna på Södra Platån 2015 så fann man faktiskt biskopens gård. Och det här huset det var byggt utav trä och tegel och grunden var gjord utav gråsten. Huset byggdes antagligen till biskopen när kyrkan kom att bli ärkebiskopssäte. Och det övergavs redan på 1200-talet när själva kyrkan flyttade ifrån. Och det vet vi tack vare att man faktiskt använde själva källan för att lägga ner fullt med slaktavfall. Så det jag har i montern här, det är en del utav alla ben som man hittade i källan. Och där kunde vi också hitta gnagspår. Så biskopens hus var ett magnifikt hus, men övergavs och blev en soptipp. Efter att biskopen hade flyttat in till dagens Uppsala så byggdes en stor medeltida gård här uppe på Norra Platån. Huset hade en stenkil som grund och till och med en källare med timrade träväggar. Kanske var det här fogdens hus. Det har berättats för mig att det här huset har många likheter med Ornestugan i Dalarna. Gamla Uppsala hade nu under början av 1300-talet förlorat både sin politiska och religiösa betydelse. Men var fortfarande väldigt viktigt ekonomiskt. För kungen, han ägde marken här och byn var den största byn i hela Uppland. Och här hade han placerat sin fogde. I slutet av 1300-talet så övergavs den norra platån och den stod tom ända fram till 1600-talet. Då man jämnade ut själva platån och byggde en mangårdsbyggnad, en parstuga, som såg likadan ut ända fram till 1900-talet. Kungsgården med bostadshus och ekonomibyggnader kom att rivas på 1960-talet. Man la över ett stort lager med jord och det enda vi har kvar idag det är de vackra träden. Och faktiskt en liten bit betong från en källare. Det här är slutet på våran berättelse om kungarna spår i Gamla Uppsala. Vi hoppas att ni har haft en trevlig stund. Tack så jättemycket.